IT-säkerheten är inte bara viktig för Västerås stad. IT-säkerheten är i stort sett viktig för alla som är berörda. I det här fallet så är det medborgaren. Och säkerhet är inte att låsa. Säkerhet är att öppna saker till. För det första så har inte vi som kommun någon chans att sitta och ha resurser för att jobba fram de här mallarna. Vi har inte kunskapen och de finns redan. Och det är ett ganska bra koncept då att man tar det som finns och inte uppfinner hjulet igen. Det tekniken behöver göra det är att hitta en struktur och hitta det lättaste sättet att säkra systemet. Det som kostar minst, det som är mest effektivt etc. Vi arbetar med informationssäkerheten på så sätt att management som en del. Vi har också teknik och systemansvaret som en del. Och sen har vi sista delen som är då användaren. Säkerhetsmanagement måste ligga på management. Det kan inte ligga på tekniken. Säkerheten kommer må bäst om just beslutsfattarna, alltså management, tar med IT och informationssäkerhet som en parameter i sin risk management. IT-säkerhet ska vara ett vanligt ämne i en planering. Beslutsfattarna ska besluta om säkerhetsstrategin. Det är deras jobb. Vi måste få medborgaren att känna sig trygg med att använda de här tjänsterna. Det kommer bli bland annat en av våra starkaste marknadsföringsargument. Det är säkert att använda.